Det var inte ett mål utan det var fem mål på hemmaplan mot Husqvarna. Vi vann med 6-1 och jag gjorde fem mål i den matchen. Men det, alla de målen där tyckte jag var så pass viktiga. Så det var dumt att ta fram då, både för föreningen och mig själv. Då. Vad var det? När var detta och varför var det en sån viktig? Jo, det var det ju för vi hade ju legat i division 1 blev det ju nu då. Nuvarande att hade vi jag tror inte föreningen hade klarat ett år till i division 2 som det var då. Och det var ju kval till Superettan och då. Det var ju avgörande match hemma mot Husqvarna och det var helt otroligt. Då hade man ena sist och fem mål så det var, vi vann med 6-1 så det var en helt okej match. Så det är väl de målen som känns viktigast både för mig och föreningen där. Då var det kul att gå på stan sen efter den matchen. Ja, det var inga problem. Då kunde man vara på stan varje dag.